Hur känns det? Vad är status? Alltså nu känns det bra. Alltså faktiskt det känns bättre än innan skada. Oj, på vilket sätt då? Ja, det har varit lite överbelastning i benet och sånt, men det har varit tufft så för mig. Alltså förra året var faktiskt ingenting. Så nu har det varit tuff träning och kroppen har så inte fått återhämta sig och vila. Absolut, absolut. Så nu känns det bra så 2 veckor och jag tycker att de 2 veckorna var jättebra för mig. Du, hur ser du på matchen imorgon och din medverkan? Ja, jag är redo, men det är Roa som bestämmer. Men jag tycker jag är frisk nu och jag är redo för att spela. Är du redo för 90 minuter till och med? Ja, absolut, absolut. Alltid. Du, hur ser du på säsongen då, både för din egen del och för laget? Nu har ni ju en kuppmatch som ett genrep inför Allsvenskan. Den kommer rätt så bra den här matchen. Ja, det tycker jag också. Alltså, kuppen är viktig för oss. Vi vill ut i Europa och vi satsar allt på matchen mot Gais. Och sen gäller det att vinna semifinal och final. Men vi har fullt fokus i Gais just nu och sen efter Gais tänker vi Djurgården. Djurgården är första matchen ut i en lång allsvenska där många kanske placerar rätt så långt ner i år. Ni har inte värvat de stora stjärnorna. Hur ser du själv på er slagkraftighet och förmåga i år? Ja, jag tycker att vi är lite underskattade faktiskt. Vi har en jättebra lag, men det är ganska ung också. Så det gäller bara att prestera varje match. Alltså när vi är så pass ung lag så kan det vara svårt ibland. Men jag tycker att vi är redo. Så vi har tränat jättebra nu. Och jag tycker att vi är topp 3 lag i Allsvenskan. Okay. Kan slå alla lag, med andra ord? Alla lag, varje dag. Om vi spelar vårt spel, det gäller.